Tjena Dennis, läget idag? Ja, det är bra, tack. Vi börjar med matchen mot Torn. Vad har ni snackat om? Vad gäller ert egna spel? Vi känner att vi kommer ifrån vårt eget spel lite de sista minuterna. Tvingas ju till ett byte i paus och så. Men tycker jag någon sätt över hela matchen så gör vi det bra. Hur har det känts för din egen del? Jag tror du har spelat varje match förutom den i DM. Och du har ju tickat in lite assist och gjort några straffmål också. Nej, men jag tycker det känns bra. Tycker jag borde komma upp lite mer än vad jag har gjort. Och ska försöka göra det lite mer. Men annars tycker jag det känns rätt bra. Kul att få sätta straffmål också. Mm. Och du har haft lite olika anfallare framför dig på högerkanten. Påverkar det ditt egna spel? Beroende på vilka mest spelare du har framför dig? Nej, det tycker jag inte. De gör samma jobb allihopa. Spelar ingen roll vem som kommer in då. Och Assyriska här i morgon, vad måste ni fokusera på? Ja, hitta tillbaka till vårt spel fullt ut. Tro på det vi gör. Hitta de ytorna som vi vill och sen bara köra på. Kör vårt spel. Och skolans dag är det här, så troligtvis mycket publik också. Ni har varit ute en del, har vi sett på sociala medier här i veckan. Hur har det varit? Det är alltid kul att komma ut på skolorna. Jag har varit på två stycken, både Albano och Sandåker i helgen. Och hoppas såklart att så många som möjligt kommer. Vad har ungdomarna sagt? Ni har fått skriva lite autografer och sådär också. Ja, nej, det blir ju samma frågor, lite hur gammal man är och lite sånt vanligt bra. Men vi har varit ute och spelat lite fotboll bra. Att det är kul. Ja, vad kul. Stort lycka till imorgon. Tack så mycket.